Hej! Idag lite status i potatisodlingen. Välkommen till Trädgårdshacks med Gardener. Jag har gjort lite olika typer av potatisodlingar här på våren och idag lite status. Jag gjorde till exempel ett test och det var att förodla potatisen, förgro den och stoppa ner den direkt i jorden och i kruka. Och tyvärr har det inte gått jättebra. Det har inte varit jättebra tillväxt och nu blev det också så att det blev potatisbladmögel så jag var tvungen att ta av blasten. Och då växer de ju inte mer. Och egentligen skulle jag ju kolla vilken som var klar till midsommar och var det blev mest potatis. Men vi får helt enkelt bara kolla hur status är just nu här i början av juni. Inte optimalt. Men ändå lite kul att kolla. Vi börjar med den här förodlade potatisen. Och det innebär helt enkelt att den låg på lite jord. Ja, där är några små potatisar i alla fall. Inte jättemånga. Odlingarna direkt på gräsmattan var täckt av hö och lite gräsklipp. Det rullar på bra i alla fall. Men än är den bit i skörd. Okej, så här är resultatet av den förodlade. Inte great men inte katastrof. Ska vi se på den förgrodda då. Den som egentligen bara har legat på lite papper och fått små groddar innan den planterades. Även här i halmbäddsodlingen in till sjön. Ovanpå gammalt björnbärssnår och kirskål. Växer de också på bra potatisarna. Ja, och här har vi den förgrodda. Lite större potatisar faktiskt, men lite färre. Ganska likvärdigt mellan den förgrodda och den förodlade. Då får vi kolla på den vi bara stoppar rakt ner. Och här har vi då till sist den som vi bara stoppar rakt ner i jorden. Och ja, min slutsats här är nog att det är lite skitsamma. Nu är det här inget vetenskapligt test och vi hade lite otur här med att det blev bladmögel på. Men för mig blev det helt enkelt förgrodd, förodlad och rakt ner i jorden samma. Ja, så är det ibland.